Hej YouTube! Välkomna tillbaka till en ny video. Det var en patch idag som inte jag visste om, men den blir patchad nu klockan 2. Och själva grejerna kommer ut klockan 3, så det blir skitkul. Och vad som har kommit är Driftboard är äntligen här. Det kom in för några veckor sedan i spelet och togs bort alltså direkt. Och sen har folk snackat om när kommer snowboarden, hur kommer den funka, när kommer den komma. Men idag i alla fall så var det en content update som kom. Och då kom Driftboard Limited Time Item med ett Limited Time Mode som heter Drifting. Just nu, exakt nu kan vi inte pröva det, men när ni ser den här videon så kommer vi pröva Driftingboarden i Creative. Och sen kommer vi hoppa in till det här Limited Modet som heter Drifting, som är ett Race Mode. Så vi kommer testa det, så ni kommer få se det med. Men nu ska vi bara testa Drifting-grejen i Creative och se vad som händer. Jag tror det kommer bli fett. Innan vi drar igång, gilla videon, alltid bomba det första ni gör, bara like-knappen, prenumerera, ta på notiser och glöm inte att använda mig under Support Creator. Tack som fan, jag är skittacksam. Nu ska vi prova den. All right, hör du mig, Johnny Lidos? Ja. Var finns den board då? Oh, jag ser den! Okej. Jag har lite hopps. Okej. Okej, det här var riktigt fett. Så mer du håller in spacebörs, eller mer laddade hoppet tror jag. Okej. Sen använder du piltangenterna för att göra tricks i luften. Okej, vänta då, så ska jag ta fart. Jag ska ladda mitt hopp ordentligt. Kan du hoppa högt? Jag kan inte hoppa högt. Jävlar! Såg du vad jag gjorde, YouTube? Det var bultet fel. Fatta och kriga med någon och ta värsta farten. Och sen bara skjuta dem med sniper. Oh my god, det här kommer bli så jävla fett, YouTube. Oh my god. Frågan om det är... Tänk om det är... Oh jävlar, fatta och smälla någon med shotgun. Eller göra någon jävla... Går jag backflip? Det gick jag backflip. Vilken snygg animation det var. Shit alltså, det här kommer man kommer kunna göra feta plays alltså. Dubbel backflip! Det här är som SSX Tricky alla snowboard. Vad sjukt det här kan bli alltså. All right. Shit, kommentera vad ni tycker om den. Kommentera vad ni tror man kan göra för kul och allting. Vi är tillbaka! Man kunde ju fan boosta. Vänta. Man kunde hoppa och man kunde ta på boost. Oh my god! Kolla! Alltså man kommer kunna göra så feta plays. Så man kan alltså hoppa och sen boosta i luften! Oh my god, vad bra de har gjort det här! Eller vad tycker ni? Shit, alltså vilka animationer det blir! Kolla! Det här kommer vara helt maxat! Oh my god! Alltså, fattar ni med en shotgun? Det här kommer vara helt sjukt! Kolla, man kan bygga upp sig och grejer! Vad är det här? Det var det sjukaste jag sett det här modet. Visst, alltså, det här itemet kommer ju inte bli... Alltså, jämnt då det är limited time. Men jävla vad kul vi kommer ha! Kolla på speed man får med this. Oh my lord. Backflip var en clean. Ja, de är skitsnygga. Kolla. Oj. Man borde ha en snowboard tävling. YouTube, ska vi ha en snowboard trick tävling med er med YouTube prenumeranter? Kommentera i beskrivningen. Shit. Oh jävlar, vilken boost man får. Nej, den här var maxad. Och så kan man skjuta samtidigt med. What the fuck? Kan man ha vapen samtidigt? Nej, kan man. Jo. Man kan ju pickaxa för fan. Va? Ja, man kan ha vapen samtidigt. Det kommer vara helt sjukt. I alla fall, nu hoppar vi in i drifting-modet och så ska vi tävla mot folk och skjuta folk och allting. Så vi ses där. Modet med massa jävla... Not race stod det ju. Att man ska racea stod det ju. Celine, läs i Discord-kanalen. Det kan inte vara mer uppenbart. Det står exakt i Discord-kanalen. Nu ska jag spela in det här gamet. Och det här gamet ska upp på YouTube. Så just nu kommer jag fokusera på gamet. Och testa den nya grejen alltså. Jag ska ändra det. Bra att du sa det. Tack så mycket. Ser du gud? Vänta. To find a new driftboards, find a red supply drop. Droppas de sent eller? Ja, alltså. Droppas de sent? De har tagit bort kistorna och ammo boxes. Ja, men hur hittar man röda? Jag ser dem tror jag. De kommer komma. Kommer de efter tror ni?
Det tror jag, när bilen är, eller bussen är... Ja, men då ska man ju bara ligga kvar i bussen. Då borde man ju vara kvar i bussen alltså. Kötta på Emma. Ja. Nu borde de komma. Det borde inte vara någon full damage i det här heller. Om det är som... Ja, här jag hittar. De är jättesnabba ner också. Is där om en. Jag tar den vid Dusty. Tacka till. Jag tar den där. Gjorde du det? Dödade du Chappix? Kung är du? Och de är jättesnabba ner. Ja, oj, oj, oj! Give me one driftboard! Alltså, man kan göra så jävla grymma tricks. Det är så coola ut! Kolla vad coola ser ut! Kan vi ingen HP på den? Vilken loot! Ja, just det, yes. Det är ju riktigt bra loot på den. Oh my god! Vad är det för loot de ger oss? Kom igen! Minigun. En oändlig grappler. Kolla nu! Vadå, grappler? Nej, vad fräckt! Kolla streamen! Oj. Man healas när man är på den också. Yes. Streamen! Är det så i vanliga fall också? Den är tre år. Kolla streamen! Fan vad coolt det är. Triple backflip! Okej, okay, nu skulle man ju racea, stod det. Det stod att man skulle racea ju. Fan vad coolt alltså. Fan vad bra gjort det blev ändå. Fatta? Ja. Fatta, om man kan göra en så här triple backflip och sen bara knocka någon med shotgun alltså. Oj, oj, oj. Det är Infinity Grappler. Ja, jag vet. Jag försöker. Nu ska jag hitta någon och döda. Alltså, dör man dir eller respawnas man? Jag tror man dör dir. För det finns ingen respawn. Nej, du blir knockat dir. Ja, men... Haha, han fick inget vapen. Fan, vad synd om han. Du dödade Vi igår. Nice. Det här var ju tvärkul. Alltså, wow. Snarare kan man kan göra riktigt där en, där en. Boosten laddas upp jättesnabbt också. Där. Drive by mo... Nej, men vänta på mig. Hur fan bygger ni, jäveln? Och jävla vad svårt det var att styra den. Ja. Yeah. Oh, nej. Man flyger jättebra. Ja. Yes. Man flyger typ 10 block om man boostar upp. Wow. Men jag trodde man skulle racea ju. Nej då, nej, fan! Ja, alltså, modet sög ju jättemycket. Jaha, men kolla cirkeln, det är därför man racer väl. Modet var astråkigt, itemet är skitbra och jag tror att det kan bli asbra. I vanliga games och dra feta kills och allting. YouTube, kommentera vad ni tycker om snowboarden och allt det där. Och som vanligt, gilla videon, prenumerera, notiser och allt det där. Så hörs vi nästa video. Kings! Hej, posta om ni gör något fet. Om ni har något highlight med nya snowboarden, skicka in det till Kevster reagerar så vi kan göra montage eller så att jag kan reagera på era snowboardklipp. Det kan bli asfett. Skicka in det och så hörs vi nästa video. Bästa. Nu så kör Skrims. Skrims. Det går till att joina Discord. Ja. Nu ska vi spela Skrims. Det börjar komma in folk. Det blir mer och mer och mer och mer och mer. Och jävlar vad folk skriver till mig. Ni kan inte skriva till mig. Jag kommer inte svara er. Jag kommer inte svara er. Okej. Okay. Här. Koppla. Vänta. Vänta. Command add. Koppla. Så. Vänta. Så här. Vänta. Så här. Ej, vad fan Ekvall. Så här kopplar ni ert Fortnite-konto till Unite-botten för att kunna spela Skrims. Så. Alltså Ekvall, vad snäll du är. Tack så jättemycket för Bright Bomber. Tack så jättemycket Ekvall, det är sjuke.